För några år sedan så kom det en bibelversion som väckte stor uppmärksamhet och gjorde att många blev väldigt förvånade. Och det var inte en ny översättning av Bibeln, utan de hade tagit en helt vanlig översättning, men de hade markerat vissa bibelverser med orange färg. Och det var de som handlade om fattigdomsbekämpning och rättvisa. Så den här bibeln heter The Poverty and Justice Bible. Och det som var så häpnadsväckande, det var mängden verser som var markerade med orange färg i den här bibeln. Över 2000. Och det visar verkligen att Gud brinner för fattigdomsbekämpning och för ekonomisk rättvisa. Hans vision är enligt andra Korinthierbrevet kapitel 8, vers 14, att det ska vara lika för alla. Att inte några ska ha massvis med saker och pengar medan andra ska lida nöd, utan det ska vara lika. Det ska ske en ekonomisk utjämning. Och det innebär naturligtvis att de som är rika är tvungna att dela med sig till dem som lider nöd. Man kan inte ignorera de fattigas behov, utan man måste göra allt för att det ska vara lika för alla. Så i 5 Mosebok kapitel 15, vers 9, så står det att om vi har pengar och så ser vi en fattig lida nöd, men stänger vår hand för honom, inte ger honom något, då kan ju du fattige ropa till Herren, och då kommer synd att vila på oss. Det är alltså syndigt att kunna hjälpa de fattiga, men inte göra det. Så vi läser också i Apostlagärningarna 2 och 4 om hur den tidiga kyrkan levde ut visionen om lika för alla. Genom att man sålde allt man ägde och la pengarna i en gemensam pott, och sen delade man ut åt var och en efter vad den personen behövde. Så det fanns inte längre någon rik och inte längre någon fattig, utan det var en fullständig ekonomisk utjämning. Och det behöver vi verkligen se i världen idag. Det är 16 000 barn som dör varje dag på grund av hunger. Och vi kan inte blunda för deras nöd. Vi får inte göra det. Vi måste verkligen engagera oss för fattigdomsbekämpning. Och det innebär per automatik rikedomsbekämpning, i den meningen att de rika måste dela med sig av det som de har. Så Gud brinner för fattigdomsbekämpning, och han brinner också för fred. Jesus sa i Matteus 5, i början av bergspredikan, att de som skapar fred, de är saliga, det vill säga lyckliga. Och i Romarbrevet 12 så skriver Paulus så här: löna inte ont med ont, utan sträva efter det som är gott inför alla människor. Så vi ska inte hämnas, vi ska inte löna det onda med något nytt ont, utan vi ska alltid sträva efter det som är gott för alla och inte diskriminera någon, utan att alltid betjäna alla människor med det som är gott. Så fortsätter han: håll fred med alla människor så långt det är möjligt och beror på er. Fred beror ju alltid på två parter. Och även om den ena parten vill ha fred, så kommer det inte vara fred om den andra inte vill ha det. Men så länge det beror på oss, så ska vi hålla fred, återigen, med alla. Och inte exkludera någon från den principen, utan hålla fred med alla. Hämnas inte, mina älskade, skriver han, utan lämna rum för vredesdomen. För det står skrivet: min är hämnden, jag ska utkräva den, säger Herren. Så det är Guds sak att döma syndaren, medan vår uppgift är att älska våra fiender.
och inte hämnas, inte straffa. Om din fiende är hungrig, så ge honom att äta. Om han är törstig, så ge honom att dricka. Gör du det, samlar du glödande kol på hans huvud. Om vi älskar och betjänar våra fiender, då kommer det inte vara särskilt skönt för dem. För att om man är uppfylld av ilska eller hat, aggression, då kan det nästan göra ont att få ett kärleksfullt bemötande. För det går ju emot hur man förväntar sig att ens fiende ska behandla en. Men det är samtidigt glödande kol som kan bryta ner den här aggressionen och göra att fred och kärlek uppstår istället. Och så avslutar Paulus med att skriva: låt dig inte besegras av det onda, utan besegra det onda med det goda. Av två onda ting så ska vi inte välja det minst onda, utan vi ska välja det goda. Vi ska besegra det onda med det goda. Allt sträva efter att göra gott gentemot människor. Älska våra fiender. Vända andra kinden till. Sticka vårt svärd i skidan. Alltid betjäna människor och skapa fred. Det är vad vi är kallade till. Engagemang för fred och rättvisa. Om man inte är aktivist, då är man passivist. Medan vi har olika gåvor och kallelser, så är minimigränsen för en kristens engagemang för fred och rättvisa inte bara att tycka om det i teorin, utan att vara ordets görare och faktiskt sätta det i praktiken. Och det är en ganska hemsk observation när man märker att medan vissa är aktivister och engagerar sig för fred och rättvisa, så finns det andra som medvetet eller omedvetet i sin vardag sätter käppar i hjulet för aktivisternas arbete. Genom att köpa produkter som har producerats under hemska arbetsvillkor. Genom att ha aktier i ett företag som bryter mot mänskliga rättigheter eller smutsar ner miljön. Eller om man i sitt jobb till och med på olika sätt sätter käppar i hjulet för fred och rättvisa. Som sagt, medvetet eller omedvetet. Men det är allas vår uppgift att ta itu med de här frågorna och engagera sig för de här frågorna. För Bibelns bud om att hjälpa de fattiga, och som Johannes Döparen säger i Lukas kapitel 3, vers 11. Den som har två tröjor ska dela med sig till den som ingen har. Och den som har mat ska göra på samma sätt. Bibelns bud om att skapa fred, det gäller alla. Det finns ingen parentes som säger för vissa. Utan det är något som vi alla är kallade till. Men det jag har upptäckt när det gäller engagemang för fred och rättvisa, det är att det ständigt finns en risk att man arbetar i egen kraft och egen styrka. Och eftersom alla människor är syndare, eftersom alla människor är bristfälliga och svaga, så kommer den mänskliga vägen i mänsklig kraft vara kantad av misslyckanden, olyckor, missmod och trötthet. Bibeln säger att med Guds kraft så förmår vi mer än med egen kraft. I Filipperbrevet 4, vers 13 till exempel. Och det här kan ske på mer dramatiska sätt än att vi får lite extra energi som av en osynlig vitaminkick när vi ber Gud om kraft. För vårt största problem när vi engagerar oss i fred och rättvisa, det är att vi som människor inte förmår göra det omöjliga.
Det är som en mur som ständigt hindrar oss från att nå våra visioner och våra mål. Vi kan inte göra det omöjliga hur mycket vi än försöker. Och då är det en fantastisk tröst och ett stort hopp att läsa att Jesus faktiskt sa i Markus kapitel 10, vers 27: för Gud är allting möjligt. Och i vilken kontext sa han det? Jo, angående att de rika ska sälja allt och ge pengarna till de fattiga. Då han slår fast: för Gud är allting möjligt. Men ni förstår, Jesus och apostlarna, de ägnas inte bara åt människogärningar. De ägnas ju också åt Guds gärningar. Saker som endast Gud kan göra. Och medan de gav pengarna till de fattiga, de hade en gemensam kassa, egendomsgemenskap, som det står i Johannes 13, vers 29. Och medan de undervisade om fred och rättvisa, så var det också något annat som de gjorde som starkt bidrog till att fred och rättvisa uppnåddes på ett rätt så dramatiskt sätt. På ett sätt som man i egen kraft inte förmår. Och det genom att de gjorde underverk. Jesus gjorde underverk. Och även lärjungarna. Eftersom det är i tron på Gud som man får ta emot den heliga ande och de mirakulösa gåvor man vill ge. Och flera gånger så ledde detta till fattigdomsbekämpning, till fred. Jag kallar det här aktivism i den heliga andes kraft. Power activism. Och när man ägnar sig åt det, då åstadkommer ett mycket större resultat än om man endast ägnar sig åt människogärningar. Guds gärningar är något som återkommer gång på gång i Saltaren, inte minst. Där står det att det är något som vi ska förkunna, att det är något som vi ska tänka på, och det är något som vi ska prisa Gud för, hans gärningar. Det är helt enkelt något fullständigt vitalt för kristendomen, vad Gud gör. För om man tar bort Guds gärningar från Bibeln, då finns det inte mycket av värde kvar att läsa. Då skulle man inte betrakta Bibeln som helig i första taget, utan om man tar bort Guds gärningar, då försvinner hela poängen. Och Psaltaren 77 är ett exempel på en text som talar om Guds gärningar. Det står det: jag vill minnas Herrens gärningar. Jag vill minnas dina forna under. Och det är intressant. För att Psaltaren kännetecknas väldigt ofta av något som kallas för parallellism. En hebreisk, framförallt hebreisk, ett hebreiskt sätt att skriva. Som helt enkelt innebär att man uttrycker samma sak två gånger, fast med olika ord. Så när det står jag vill minnas Herrens gärningar, jag vill minnas sina forna under, då är det samma sak som man säger, det är synonymer. Jag vill begrunda alla dina gärningar och tänka på det du har gjort. Gud i helighet går din väg. Vilken Gud är så stor som Gud? Du är en Gud som gör under. Du har uppenbarat din makt bland folket. Så under är alltså Guds gärningar. Under är något som vi ska begrunda och prisa Gud för. Och förkunna för andra människor. Och det är det här perspektivet vi bör ha på karismatiken. Jag vet att många inom kyrkan säger att man är öppen för det karismatiska. Jag vet till och med kristna som säger att de är försiktigt karismatiska. Men går det verkligen att säga att man bara är öppen för Guds gärningar? Blir det inte innebörden att i vår kyrka
ägnar vi oss mycket åt människogärningar och människoverksamhet. Och så vi öppnar lite försiktigt för att även Gud kan göra saker. Går inte det emot vad Paulus uppmanar oss till i första Korinthierbrevet 12, vers 31? Vi ska sträva efter andens nådegåvor. Inte bara vara öppna för dem. Faktum är att i första Korinthierbrevet 14, vers 12 så säger han att vi ska sträva efter dem i överflöd. Framförallt profetians gåva. Och det är viktigt att vi gör. Det står i Markus kapitel 6 att folket i Nasaret, Jesu hemstad, hindrade Jesus från att göra under genom att de inte hade någon tro. Så vi kan faktiskt hindra Gud att göra sina gärningar om vi inte strävar efter dem och hungrar efter dem. Om vi avvisar dem eller inte tror på dem, så kanske vi inte ser så många, helt enkelt. Och ibland sker undantag förstås från den principen. Men det är ändå väldigt viktigt att vi ber för att vi ska se Guds gärningar uppenbarade bland oss, som det står i Psaltaren 90. Vi ber att få se underverk. Vi ska absolut inte be om osund och missbrukad karismatik. Det är något vi ska ta avstånd ifrån och inte vara ett dugg öppna för. Och det finns tyvärr många exempel på när det karismatiska har missbrukats. Så att man kopplar ihop det med överdrifter och lögn och masshysteri, manipulation, girighet och sådana saker. Det är mycket tragiskt. Men genuina gudsgärningar är ändå något som vi ska sträva efter. Det är väldigt tydligt nämligen att Jesu verksamhet kännetecknades av dels att han predikade evangeliet. Och han predikade också om fred och rättvisa. Att vi ska överflöda i goda gärningar. Men förutom att han predikade och talade så utförde han också många underverk. Han botade väldigt många sjuka. Och sen sände han ut sina lärjungar, de första kristna, att gå och göra samma sak som han har gjort. I Matteus kapitel 10, vers 7-8 så står det: där ni går fram ska ni predika, himmelriket är nu här. Bota sjuka, uppväck döda, gör spetälska rena och driv ut onda andar. Det ni har fått som gåva, ge det som gåva. Och dessa gudsgärningar bekräftade helt enkelt att budskapet om att himmelriket är nu här är sant. Står bland annat i Apostlagärningarna kapitel 14, vers 3, att Gud bekräftar sitt ord genom att göra tecken under. Förutom att gudsgärningarna visar på Guds makt, som vi läser ofta i Psaltaren, där Guds gärningar likställs med hans makt, så är de också ett uttryck för hans barmhärtighet och hans godhet och kärlek. Som sagt, de flesta under som vi läser om i evangelierna innebär att Jesus botar sjuka. Vi kan alltså säga att han lindrar lidande. Och det bygger på hans barmhärtighet. När Petrus sen sammanfattade Jesu verksamhet så sa han: Gud smorde Jesus från Nasaret med en helig andes kraft, han som gick omkring och gjorde gott. I Matteus kapitel 20 så står det när två blinda män springer fram till Jesus och så ropar de: Davids son, förbarma dig över oss.
så står det att Jesus förbarmade sig över dem. Och så botade han dem så att de fick sin syn tillbaka. Så det grundar sig i barmhärtighet och medlidande med människor som lider. Petrus skriver i sitt första brev, kapitel 4, vers 10, att vi ska betjäna varandra med de nådegåvor Gud har gett oss. De mirakulösa nådegåvorna är alltså betjänande nådegåvor som är till för att vi ska hjälpa varandra. Helandet, som sagt, går ut på att lindra lidande. Petrus sa att när Jesus botar människor så gjorde han gott. Och på ett annat ställe i Apostlagärningarna 4 så kallar han helandet för en välgärning. Det är en betjänande nådegåva som hjälper människor som är sjuka eller skadade. Eller mår dåligt på insidan eller lider på annat sätt. Profetia, när Gud talar, har till syfte enligt 1 Korinthierbrevet 14, vers 3, att ge uppbyggelse, uppmuntran och tröst. Och gåvan att tala andra språk har också uppbyggelse som syfte. Återigen enligt 1 Korinthierbrevet 14. Så andens gåvor är helt enkelt betjänande. Och det är inte så konstigt eftersom Jesus sa att han kom inte för att bli betjänad utan för att betjäna. Och vi kallar det till att gå i hans fotspår och hjälpa andra människor att uttrycka kärlek. Så när vi strävar och ber efter Guds gärningar, efter mirakler, så är det alltså allra viktigast att vi gör det i kärlek. Paulus skriver i 1 Korinthierbrevet kapitel 13: om jag ägde profetisk gåva och kände alla hemligheter och hade all kunskap, och om jag hade all tro så att jag kunde flytta berg men inte hade kärlek, så vore jag ingenting. Kärleken är grunden för andens gåva. Och därför är det också viktigt att vi visar respekt och nykterhet när vi bjuder in Gud att göra sina gärningar. Vi ska alltid pröva profetier som Bibeln också uppmanar oss till. Och inte blind tro att varje ord som börjar med "så säger Herren" är ett genuint ord från Gud. Utan vi ska pröva allt. Vi får aldrig lämna en sjuk person i sticket om han eller hon inte blir helad efter att vi har bett för personen. Utan vi ska älska och hjälpa våra medmänniskor på alla sätt. Och Guds gärningar är ett viktigt verktyg i det. För att han förmår göra så mycket mer. Men om Guds gärningar uteblir av den ena eller andra orsaken, det kan finnas massa orsaker till det, så ska vi fortsätta betjäna våra medmänniskor med det som vi själva kan göra. Så det jag försökt visa här är alltså att mirakler och engagemang för fred och rättvisa, de är inte två motsatser till varandra, utan tvärtom. Så bygger de på samma grund. De vilar på samma grund. Kärlek och barmhärtighet. Att betjäna sina medmänniskor. För det står ju, apropå det här att kärleken är grunden till mirakler, att hur kan Guds kärlek förbli i oss om vi ser vår broder eller syster lida nöd, men stänger vårt hjärta för den personen? Vi måste dela med oss åt de fattiga. Och vi kallar också att älska
våra fiender, inte bara de som älskar oss. Det kan vem som helst göra. Men Gud har kallat oss till något mycket större. Så kärleken gör att vi både strävar efter den heliga andes gåvor och att vi engagerar oss för fred och rättvisa. När Johannes döparens lärjungar frågade Jesus om han var den som skulle komma, det vill säga Messias, eller om de skulle vänta på någon annan, så svarade han dem: blinda se, döva hör, lama går, döda uppstår, spetälska ska bli rena, och för de fattiga predikas ett glädjens budskap. Så de tecken som visar att Jesus är Messias, det är att han gör under och att de fattiga blir glada. Och kyrkan är kallad på samma linje. Det står i Apostlagärningarna 2, vers 43, om att många under och tecken skedde genom apostlarna. Och så omedelbart, i vers 44, så står det att alla troende var tillsammans och hade allting gemensamt. Återigen, det är inte motsatser till varandra. Och kyrkan ska inte dela upp sig som den så ofta har gjort. Så att det är vissa som är karismatiker och vill se mirakler. Men så engagerar man sig inte särskilt mycket för fred och rättvisa. Medan andra kristna engagerar sig mycket för fred och rättvisa. Men så ber de inte för mirakler. Men det är inte det vi läser om i Bibeln. Utan där ser vi detta förenat. Sund, brinnande karismatik förenat med passionerat engagemang för fred och rättvisa. Så jag vill bara betona nu när jag har talat om gudsgärningar ganska mycket, att jag säger inte att människogärningar är irrelevanta. För Gud har sagt åt oss att skapa fred, att dela allt med de fattiga. Det är uppmaningar, bud som vi är kallade till att följa. Men det jag säger, det är att Gud älskar när vi engagerar oss för fred och rättvisa så mycket att han själv vill vara med och göra det. Gud är aktivist. Och eftersom andens nådegåvor och den kristna aktivismen vilar på samma grund, barmhärtighet, kärlek och betjäning som jag lyft fram, så är det inte förvånande att de under som finns nedtecknade i Bibeln många gånger har till syfte att mätta de hungrande, rädda de förtryckta, bota de lidande och skapa frid i konflikter. Jag tar och avslutar med några exempel. Dels från Bibeln, men också från historien, om hur Gud griper in och med sina gärningar skapar fred och rättvisa. Uttåget från Egypten, det som brukar kallas Exodus, som det står om i Andra Mosebok, det återkommer om och om igen som exempel på en storslagen gudsgärning i psalmerna, till exempel psalm 44, 66 och 95. Gud befriade de förtryckta, de förslavade i Egypten på ett fullständigt övernaturligt sätt. När Moses kallades till att föra Israels folk ut ur Egypten av Gud som uppenbarade sig genom en brinnande buske som vägrade brinna upp, så ställer Moses frågan: men hur ska jag veta att folket lyssnar på mig? Och då säger Gud åt honom att stoppa in handen innanför manteln. Här va. Så ta ut den igen. Då är den spetälsk. Ja. Det var ju illa. Men så säger Gud åt honom att stoppa tillbaka den innanför manteln och ta ut den igen, och då är spetälskan borta. En tydlig gudsgärning.
Det där var inte en naturlig process, utan det var ett underverk. Ett tydligt tecken på att när Gud har gett Mose uppdraget att föra ut de förtryckta slavarna från Egypten, då kommer Gud hjälpa honom med det genom att göra det som människor inte förmår att göra, underverk. När sen Israels folk har befriats från Egypten och går genom öknen, så blir de efter ett tag hungriga. Och då gör Gud ett matunder. Han låter bröd från himlen uppfylla ökensanden när de vaknar på morgonen. Manna. Och det undret återkommer varje dag, förutom på sabbaten, för då ska man ju inte ägna sig åt att samla ihop bröd, utan då ska man bara vila i 40 år. Och Paulus anspelar på det här undret när han i andra Korinthierbrevet kapitel 8, som jag redan hänvisar till i början, argumenterar för att kristna ska ge bistånd och hjälpa de fattiga. Han skriver: så blir det lika för alla. Som det står skrivet, alltså i andra Mosebok kapitel 16, den som samlade mycket fick ingenting över, och den som samlade lite led ingen brist. Det var nämligen så att när det här brödet kom, så var det som alltid, tyvärr, vissa människor som roffade åt sig jättemycket, så att andra fick för lite. Det som då hände var att det här brödet förmultnade eller ruttnade efter bara en dag, står det. Så det spelar ingen roll om man hade samlat ihop sig bröd för resten av månaden. Man var tvungen att gå ut nästa dag igen. Och det var det som gjorde att den som samlade mycket fick ingenting över. Den som samlade lite led ingen brist. Ekonomisk utjämning skedde där i öknen. För att det var ingen som kunde roffa åt sig, utan man delade gemensamt på det dagliga brödet. Ett annat exempel på ett fattigdomsbekämpande under är första kungaboken kapitel 17. Där det står om hur Elia kommer till en mycket fattig änka i Sarefat. Elia undrar om hon kan ge honom lite bröd. Och hon säger: nej, tyvärr. Jag har bara lite mjöl och olja kvar. Och det ska jag baka en brödkaka av. Så ska jag och min son dela på det. Och sen har jag inget kvar, så då ska vi svälta ihjäl. Och då profeterar Elia. Så säger han att mjölet och oljan ska inte ta slut. Men Gud kommer göra ett matunder. Och det är också det som sker. Så att änkan och hennes son överlever. Sen dör sonen av en annan anledning. Men då uppväcker Elia honom från de döda. Så det löser sig det med. 1971, ett bra tag därefter med andra ord, så publicerades en väldigt intressant bok som på engelska heter The Hiding Place. Om den finns i svenska översättning skulle jag gissa att den heter Gömstället, men jag har inte kollat upp det. Det är en biografi över den kristna holländskan Corrie ten Boom, där hennes liv beskrivs, och det är väldigt intressant att läsa om, för att hon överlevde ett koncentrationsläger i, ja, nu minns jag inte vad det var, om det var Tyskland, men det var ett nazistiskt koncentrationsläger var den var någonstans, på grund av att hon hade hjälpt judar som då förföljdes under förintelsen. Så hade hon hamnat där. Och på sidan 202 så skriver hon om en märklig händelse som inträffade där i
koncentrationslägret. Ta och läsa. Det här är min egen översättning från det engelska originalet. Jag hoppas att den är bokstavstrogen. Det verkade knappast möjligt. En så liten flaska och så många doser per dag. En liten flaska med vitaminer tog inte slut, hur mycket vi än använde den. Vid det här laget fick förutom Betsy ett dussin andra personer dessa vitaminer. Instinktivt så ville jag inte dela med flaskan med de andra. Betsy började bli så väldigt svag. Men de andra personerna mådde dåligt likväl. Det var svårt att säga nej till ögon som brann av feber och händer som skakade av kylen. Jag försökte spara flaskan till de allra svagaste, men även dessa uppgick snart till 15, 20, 25. Och ändå, varje gång jag lutade flaskan dök en droppe upp på toppen av glaskroppen. Det kunde inte bara vara sant. Jag höll upp den mot ljuset och försökte se hur mycket som var kvar. Men det mörkbruna glaset var för tjockt för att se igenom. Det fanns en kvinna i Bibeln, sa Betsy, vars oljekruka aldrig tog slut. Hon slog upp det i kungaboken, berättelsen om den fattiga änkan i Sarefat som lät Elia bo hos sig. Mjölet i krukan tog inte slut och olja fattades inte i kannan, enligt det ord som Herren hade talat genom Elia. Ja, men underbara saker hände ju i Bibeln. Det var en sak att tro att sådant var möjligt för tusentals år sedan, en annan att det skulle ske nu, hos oss, just idag. Och ändå skedde det denna dag, och nästa, och dagen därefter, så att en förundrad grupp åskådare stod runt omkring och tittade på när dropparna föll på den dagliga ransonens bröd. Andra exempel från Bibeln på fattigdomsbekämpande under är när Jesus botar den blinde tiggaren Bartimeus i Markus kapitel 10. Liksom många andra funktionshindrade i antiken så var han tvungen att tigga för att kunna överleva. Det fanns ingen som ville ge honom något jobb. Så när Jesus gav honom sin syn så befriades han inte bara från ett liv i mörker utan från ett liv i fattigdom också. Och Petrus och Johannes följer i Jesu fotspår när de i Jesu namn botar en lam tiggare vid templet, står de i Apostlagärningarna kapitel 3. Och lika enkelt som Guds gärningar kan bekämpa fattigdom så kan de också sätta stopp för konflikter och förföljelse. Paulus var en fanatiker till en början. Han ville utplåna kyrkan, skriver han i Galaterbrevet 1, vers 13. Genom att först fängsla de kristna och sen se till att de blev avrättade. Och då är frågan, som Jesus hade kallat de kristna att vända andra kinden till, hur skulle de då kunna stoppa Paulus? Hur ska man stoppa en sån här galning som försöker utplåna alla anhängare av en viss religion om man inte får använda våld? Det är där Guds gärningar kommer in. Ingenting är omöjligt för honom. Och i Apostlagärningarna 9 så står det att när Paulus var på väg mot Damaskus för att förfölja de kristna där, så plötsligt så möts han av ett starkt ljussken. Och han faller ner och så hör han en röst som säger: Saul, vilket var hans hebreiska namn, varför förföljer du mig?
Och Paulus frågar: vem är du, Herre? Och rösten svarar: jag är Jesus, den som du förföljer. Sen har Paulus och Jesus en konversation. Jesus säger att han ska gå in i staden, och sen så försvinner den här synen i dubbel bemärkelse. För efter den här händelsen så kan Paulus inte se. För han är död då? Precis, precis. Han är tillfälligt blind i 3 dagar. Så han går tillsammans med de andra som var med honom in i Damaskus då. Och de andra har sett samma sak som Paulus, delvis. Och så ber han och fastar i 3 dagar. Och undrar antagligen vad han ska göra nu. Så står det i Apostlagärningarna 9 om att när det har gått 3 dagar så uppenbaras Jesus för en annan person. En kristen man som heter Ananias. Herren sa till honom: bege dig till den gata som kallas Raka gatan och fråga i Judas hus efter en man som heter Saul och är från Tarsus, för han ber. Och i en syn har han sett en man som heter Ananias komma in och lägga händerna på honom för att han ska se igen. Då svarar Ananias: Herre, jag har hört av många hur mycket ont den mannen har gjort mot dina heliga i Jerusalem. Och nu är han här med fullmakt från översteprästen att gripa alla som åkallar ditt namn. Men Herren sa till honom: gå, han är ett redskap som jag utvalt för att bära fram mitt namn inför hedningar och kungar inför Israels barn. Och jag ska själv visa honom hur mycket han måste lida för mitt namns skull. Han som tidigare förföljde de kristna, förföljde Jesus själv, som Jesus ju säger, blir kallad att ta på sitt kors och lida för evangeliets skull, för att bli till stor välsignelse för människor. För en kristens kall, det är att ständigt lindra och bekämpa lidande, samtidigt som vi alltid är beredda att lida för andra. Men jag tycker det är väldigt häftigt att läsa om all den information som Ananias får om Paulus. Och den information som naturligtvis även Paulus får. Genom att Jesus uppenbarar sig för Ananias så får han reda på för det första vad Paulus heter, var han kommer ifrån, från Tarsus, var han befinner sig någonstans, Raka gatan i Judas hus, och att han har sett att Ananias ska komma lägga händerna på honom och då ska han kunna se igen. Sen står det om hur Ananias går dit och gör detta. Paulus kan se igen. Och då har han alltså mött Jesus i en syn, blivit tillfälligt blind, sett hur en kristen man som heter Ananias ska komma och lägga händerna på honom för att han ska se igen i en syn, och sen är med om att det händer på riktigt, plus att Ananias vet vad han heter, var han kommer från och var han bor. Det är, om jag räknar rätt nu, 5 ganska övernaturliga bevis på att Jesus verkligen har kallat honom till att följa honom istället för att förfölja honom. Så Paulus blir kristen. Berättelsen om Paulus är ett exempel på hur Gud stoppar förföljelse utan att han stoppar våld utan att själv använda våld. Och Gud har gjort det många gånger mer i historien. En av de mest häpnadsväckande händelserna under andra världskriget var att den lilla italienska byn San Giovanni Rotondo
aldrig bombades. Och det var inte för att det saknades försök, utan de allierade försökte flera gånger bomba tyska installationer som fanns i den här byn. Men de lyckades aldrig. Och det var inte för att tyskarna gjorde så värst mycket motstånd, utan för att alla piloter kom tillbaka och sa att de såg en munk i himlen som tecknade åt dem att vända om. Och det här skedde om och om igen. Det var psykiskt stabila människor, stridspiloter är tvungna att vara det. Och de hade olika religioner, men alla såg de en munk, en kapucinmunk i himlen som tecknade åt dem att vända om. Chefen för det italienska flygförbandet, general Bernardo Rossini, han var väldigt skeptisk till detta. Han tyckte det var dumheter. Men eftersom det skedde så ofta och med så många olika personer, så beslöt han sig för att ändå lyckas bomba den här lilla byn någon gång. Åka själv tillsammans med ett team. Så han gjorde så. De åkte iväg. De kom tillbaka. Alla var chockade och sa vi såg en munk i himlen. Och då det Rossini och hans vänner berättade om, det var att de hade åkt där, och när de hade närmat sig byn så hade det från ingenstans dykt upp en munk som de alla såg samtidigt. Bomberna hade utlösts av sig själva och fallit ner i skogen nedanför utan att detonera. Flygplanen vände om samtidigt utan att piloterna gjorde någonting. Väldigt, väldigt märkligt. Så Rossini var tvungen att ansluta sig till den skara som han tidigare ansåg var rätt så korkad. När kriget var slut så var det några av de som hade sett det här, bland annat Rossini, som tog sig till San Giovanni Rotondo, till kapucinklostret där. Och när de kom dit så kände de alla igen munken som hade sett upp i skyn. Han hette Pio, Padre Pio. Och innan de hann säga någonting så reste sig Pio upp och gick fram till general Rossini och la handen på hans axel och sa: jaså, det var du som ville bomba oss allihop. Och det spektakulära det är att många av dem som var med om de här händelserna, de blev kristna, och så publicerade de vad de hade varit med om i flera olika italienska tidskrifter. Jag läste om det här i flera böcker om Padre Pios liv. Han är helgonförklarad i katolska kyrkan. Bland annat boken Mirakler av Nils Christian Witt från 2003, som är, när han beskriver den här händelsen så baserar han sig på Rossinis berättelse. Och det är även många andra som har berättat om det här. Så, det var bara det jag tänkte säga precis för att sammanfatta. Alla dessa exempel visar att karismatiska kristna måste engagera sig för fred och rättvisa, använda de gåvor som Gud har gett dem till att förbättra världen, eftersom nådegåvorna har så stora potential när det gäller att bekämpa fattigdom och skapa fred. Och det innebär också att om vi vill se goda resultat när man engagerar oss för fred och rättvisa, så är det också värt att vi söker oss till Gud. För han kan göra så mycket mer än vad vi kan. Det jag vill se är fler människor som Stefanus i Bibeln. Han brukar beskrivas som en av de första diakonerna. Och det står i Apostlagärningarna 6 att kriteriet för att
han skulle ägna sig åt att hjälpa de fattiga i den första församlingen var att han skulle vara fylld av heligande och vishet. Och det står också att Gud gjorde många tecken under genom honom. Eftersom tecken under och fred och rättvisa inte motsatser, utan de ska förenas.